Välkommen till Källingby. Jag heter Elisabeth och välkommen ner i matkällaren som vi har under vårt hus. Idag tänkte jag att vi ska titta lite på vad jag har konserverat både i år och förra året, vad som finns kvar och varför jag konserverar det jag gör. Så häng på! Vi börjar längst upp till vänster. Dels så har jag lite vintertomater, pianolotomater som hänger här. Vesuvio Gallio och Kenneths Pianolo. Så de kommer jag använda under vintern. Annars är början här är färdiga maträtter, alltså vad jag kallar snabbmat. Sånt som är lätt att bara ta fram och värma upp. Vi har en thaigryta här med kyckling. Vi har en beef bourguignon, en burk kvar bara. Vi har lite köttgryta. Den här var jättegod faktiskt. Men jag har tappat bort receptet så jag måste leta fram receptet på den. Vi har en köttstuvning med kött och selleri och potatis och morot. Och fransk löksoppa. Sen har jag lite tomt här för jag vill gärna fylla på lite mera. Så att vi har ett litet lager. Det här är nämligen perfekt när man inte orkar laga mat. Då är det bara att gå ner och ta några burkar och värma upp på spisen. Så det är min version av snabbmat. Fortsätter vi bort här på översta hyllan så har vi rödbetor, vanliga i picklade rödbetor. Från förra året som är kvar fortfarande. Sen har jag majs, sockermajs också från förra året. Fick jättemycket majs förra året så det är ganska så rejält många burkar kvar fortfarande. Så i år har jag odlat mjölmajs istället som ligger på tork. Sen har vi gulbetor och rödbetor och de här är alltså inte i inläggningslag utan de här är tryckkonserverade. Bara i saltvatten. Potatis. Kan ju tyckas konstigt att man konserverar men det är också så här snabbmatsgrej. Man kan bara tippa ut vattnet, skölja av dem och sen så kan man mosrosta dem. Eller stoppa ner dem i en gryta. Eller soppa. Också jättebra på våren tycker jag när de lagringspotatisarna vi har börjat grudda och inte är så roliga längre. Så det är bra att ha konserverad potatis. Sen är ärtor. Ja, ärtsoppa. Grön ärtsoppa. De får en liten annan smak än om man bara fryser ärtor så familjen är sådär till smaken på dem. De blir någon liten mellanting mellan gul ärtsoppa och grön ärtsoppa. Sen har jag konserverad päron i sockerlag. Lättsockrad sockerlager här. Som jag använder dem mest när vi gör päronpaj faktiskt. Så det har jag både i bitar och någon här bak också med halver. Sen har jag några burkar med falsk ananas. Det var första året som jag testade att göra falsk ananas. Och det är helt enkelt sommarsquash. Som man lägger in i ananasjuice, ananas och citronsaft ska jag säga. Men det var helt okej, vi har den på pizza. Funkar bra. Så det kan jag nog tänka mig att göra fler år. Sen har vi några burkar med äppelmos. Och det är också från förra året så de behövs också göras av med. Och sen har jag några burkar med coleslaw. Var ingen hit hos familjen så får se vad jag kan hitta på och använda upp det på. Barnen tyckte att det smakade medicin. Det var översta hyllan. Vi går vidare till nästa våning. Och på nästa våning då, så längst ut så har jag en vitkål och vitlöksblandning. Den har vi inte testat ens ännu. Så den vet jag inte om den är god. Den är från förra året dessutom så det är hög tid att vi faktiskt börjar testa och använda den. Se om den är någon god. Sen är det surkål som jag har konserverat. Förra året så hade jag så jättemycket vitkål och
så jättemycket surkål. Så jag visste inte var jag skulle få plats med allting, så jag bestämde mig för att konservera. När man konserverar surkålen så tar man ju ihjäl alla nyttiga bakterier. Men du har fortfarande smaken kvar av surkål. Så det har vi en del burkar kvar från förra året ännu. Sen har vi bönor. Både gula vaxbönor och gröna bönor. Brukar jag försöka ha ner i stuvningar, wokar och sånt. Jag tycker det smakar helt okej. Dottern tycker sådär. Men jag försöker lura ner det i lite olika maträtter. Sen har vi ättiksgurka. Som hela familjen faktiskt tycker är gott. Så det har jag ganska många burkar. Det är bara från i år. Jag har saltgurka som bara jag äter. Och sen har vi också lite i äppelcidervinäger. Som inte var någon större hit. Men den funkar jättebra i potatissallad. Så det tänkte jag använda upp på det sättet. Sen har vi cornichoner. Det är väl mest jag som äter. Jag tycker de är supergoda. Så det är bara till mig. Sen har jag tryckkonserverade morötter. Jag har färska morötter också som ligger i lager. Men jag tycker det är jättesmidigt att ha konserverade morötter när man gör soppor eller grytor eller någonting. Och bara tömma i. Supersmidigt. Sen har vi salsa. 8 burkar. Som var supergod. Det finns en video på det. Som ni kan gå och titta. Jag kan försöka länka den också här i videon. Sen kommer vi in lite mer på syltavdelningen. Här har vi svarta vinbär. Och syltavdelningen fylls på efterhand. För jag har mycket bär i frysen fortfarande. Så när det börjar bli tomt här så kokar jag mer sylt och ställer upp. Vi har röda vinbär. Och vad är det här för blandning? Det är också våran vinbär. Men här har jag jordgubb och blåbärstry. Vilken var supergod blandning. Vi har äppel och kanel. Och favoritsylten i hela familjen är krusbär. Den tar slut först varje år. Och sen på änden här så har vi aroniasylt. Som jag också har en video på hur man gör. Och jag har en stor gammal burk med plommonsylt. Se om jag kommer åt den någonting. Plommonsylt var väl ingen så jättehit hos familjen. Så den behöver jag göra av med på något vis. Det var väl hylla nummer 2. Nu går vi ner till hylla nummer 3 längst ner. Så på nedersta hyllan här så har jag äppelmust. Och det här är faktiskt 2 år gammal äppelmust. Så vi har fortfarande kvar. Har inte mustat någonting alls i år. Trots att vi har haft gigantiska mängder med äpplen. Sen så är allt det här tomatkross. Jag har haft ett helt fantastiskt tomatår. Så jag är jättenöjd. Det här är nog mer tomatkross än vad vi kommer göra av under ett år. Ja, supernöjd. Vi går vidare. Och efter all tomatkrossen så har vi saftavdelningen. Här har vi päronsaft och vi har druvsaft. Päronsaften både smaksatt med kanel och vanlig päronsaft. Och sen är det lite vin vi har fått. Det är lite saker som jag köpte i affären. Det är räkost och det är lite tomatpuré, oljor och ketchup. Så det är lite extra som är bra att ha hemma så att det inte tar slut. Och sen längst bort på hörnet i en låda. Ska vi se om vi kan få ner videon dit.
Här nere har vi det vin som jag har gjort i år. Vi har mullbärsvin. Och om vi flyttar på den här lådan. Vi går ner i nästa låda. Så har vi också fläderblomsvin. Och sen så ska jag ha vin av vanlig vindruva också, om jag minns rätt. Det var mullbergen. Jag vet att jag har gjort vanligt på vanliga druvor också någonstans här. Blomsvin har jag någonstans här nere. Jag har inte börjat provsmaka de här ännu. De står på lagring, så framåt jul tänkte jag att vi ska börja testa dem lite och se hur de är. Och allra längst nere på golvet så har jag min tryckkonserverare, jag har saftmaja, har min syrningskruka, lergryta, sånt som jag använder. Och sen så har jag lite lök som hänger här också. Det är väl inte optimala temperaturen för lök. Vi har ungefär 14 grader här nere just nu, även om vi kämpar med att ha öppet för att få ner temperaturen. Men för kort lagring så kan det funka i alla fall. Den mesta löken annars har jag uppe i köket, uppe på skåpen där det är varmt ordentligt. Ja, det var en snabb liten titt i matkällaren hur det ser ut i år. Tanken är väl att vi kanske ska få upp lite fler hyllor så att jag slipper att ha burkar stående på varandra. Funkar bra med ett lager på varandra, men det är väldigt fullt som sagt. Så jag vill ha upp mera hyllor så att vi kan få plats med allting. Men det var allt för idag. Hoppas vi syns i nästa video. Hej så länge!